Här. Vilka krav ställer på resurseffektivitet och hur kommer välbefinnande in i det perspektivet? Och det ska vi klara av på en halvtimme. Så det kommer bli ett flöde. Och det handlar egentligen om det här, va? Hela idén med hållbar utveckling, det är ju att öka välbefinnandet idag. Men inte äventyra framtida generationers möjlighet att göra samma sak. Det är ju vad Brundtlandkommissionen handlar om. Så välbefinnande är centralt. Och sen handlar det om ekonomiska förutsättningar att lyckas med det, ekologiska förutsättningar att lyckas med det, och sociala förutsättningar att lyckas med det. Så det är inte så att man får reducera ner välbefinnandet under ekonomin, ekologin eller någon annan struktur. Utan det är centralt. Och utmaningen är ju dubbel. Dels ökar behoven över tiden, dels minskar resurserna över tiden, så som vi hanterar våra samhällsstrukturer idag. Och det är tre faktorer som driver på behoven. Och det är tre begränsningar eller resurser. Den första handlar om befolkning. Och som ni vet ökar befolkningen. Men ökningstakten har ju minskat ordentligt sedan 70-talet. Som ni ser här. Så det är inte längre en exponentiell ökning. Utan det börjar att... level off, vad heter det? Plana ut, heter det. Och det är så att de flesta länder börjar nå tvåbarnsfamiljer, två-trebarnsfamiljer. Det är samma i Egypten, det är samma sak i Indonesien. I länder efter länder så börjar detta hända. Det är en kontinent framförallt som fortfarande ökar kraftigt befolkning. Och det är Afrika. Ni ser här hur Asien minskar, Europa och andra. Men det är Afrika som kommer gå från 900 miljoner till 3,6 miljarder människor. Så där kommer vi hitta de största städerna. De största länderna. Detta är Afrika. Vad som kommer att hända nu och framåt. I förhållande till de andra kontinenterna. Som förstår vad det är någonstans det kommer att ske. Och det handlar ju om framförallt kommer ur fattigdom. En annan viktig trend i världen är urbanisering. Vi är idag på 50% i städer och den trenden kommer att öka. Smarta lösningar i städer kommer bli nödvändiga. Den här miljön är i Hongkong. Vi har en åldrande befolkning som också är kopplat till befolkningsbedömningen, hur det kommer att utvecklas. Och ni ser ju att det gäller inte bara i Europa utan det gäller ju kanske framförallt i Kina och även Nordamerika. Den andra faktorn som driver på det är ekonomi. Och här ser ni ju var tillväxten finns. Stark tillväxt. Det kanske man inte tror. Det finns fortfarande här. Men de riktigt mörka fälten, det är där tillväxten är som störst. Och andel av global BNP. Här är när Jesus gick i kortbyxor. Då var det Kina och Indien som stod för BNP i världen. Sen kom Romarriket och den anglosaxiska världen med USA, men nu kommer Kina och Indien tillbaka här som ni ser. Fördelning av pengar. Detta är vad amerikanare tror att fördelningen ser ut. Det är de 20% rikaste, hur mycket pengar man tror att de har, hur man önskar att det skulle vara, och detta är hur det ser ut i USA idag. Vilket är en anledning till Wall Street-rörelsen naturligtvis. Så det är en annan faktor när det gäller ekonomi. Och sen vid kraften i ekonomin. Om man tittar på mängden tv-apparater som fanns i Indien 76, en halv miljon, 94, 6 miljoner. Och här försäljningen av tv-apparater per år 2010, 21 miljoner. Så att när det väl sätter fart, då blir det väldigt kraftfull utveckling i de här länderna. Det innebär då att det är viktigt hur mycket material och energi är kopplat till varje krona av det man spenderar. Hur ser det ut? Det är inga problem om mycket pengar man spenderar på grejer som inte drar energi. Detta är svenska hushåll. Och här har vi inkomst och här har vi energianvändning. Och det man ser här, det finns ingen riktig den här dekoppling eller frikoppling man pratar om. Utan blir vi rikare så drar vi mer energi. Vi är väldigt tunga på energi på marginalen. Så det är inte så att när vi blir riktigt rika så är det framförallt operabesök och massage och sådana grejer. Utan det är tung energikonsumtion. Så ökar inkomsten med 10% så ökar energianvändningen med 8% i Sverige. Så ser det ut. Samtidigt som vi bekymrar oss för
att Indien nu börjar klättra upp och börjar intressera sig för bilar. Så drar det här på i Sverige. Och det är en riktig information att känna till att material- och energiintensiteten per krona i Sverige är ganska tung. Och det är de flesta västländer. Och sen kommer då resursknappheten. Så allt gjort detta driver på resursbehovet i världen. Alla de här tre faktorerna. Och resursknappheterna, ja, dels reell resursknapphet, att vi inte har tillräckligt med resurser att hämta ut. Och det här är ju alla stora tidningar pratar om detta. Och det handlar ju då om att den mängd resurser på det där olja som vi hittar minskar samtidigt som användningen av olja fortsätter att öka. Och det här kommer naturligtvis att driva på priser, om inte annat, när det är olja. Men det är inte bara peak oil i frågan om det är peak fosfor. Och tar vi metaller så är det den riktigt stora frågan som CIA intresserar sig för idag. Och tar man sammantaget metallprisindex så har det ökat med en faktor 4 mängden med priserna för metaller på de senaste 10 åren. Och vissa metaller har ökat väldigt mycket mer. Så att det finns en rejäl resursknapphet. Den viktigaste knappheten kanske är assimilationsknapphet. Och det är naturens förmåga att ta hand om det vi lämnar ifrån oss. Ni vet när man kör en sån här petridisk i skolan med bakterier så matar man den och sen så ökar bakterierna exponentiellt och så tvärdör alla. Och det naturliga att tänka då det är att alla dör för att maten tar slut. Men så är det inte. Man kan städa ur den där koppen och köra en gång till. Och ytterligare en gång, utan att fylla på mat. Anledningen till att bakterierna dog, det var att den producerade avfall som den dog i sin egen skit. Det var anledningen. Alltså en begränsad assimilationskapacitet i den här petrodisken. Så man pratar om att koldioxid kommer att vara en mer begränsande faktor än olja och kol. Och så gäller många andra saker när det gäller tungmetallanvändning och annat. Så att assimilationskapacitet är troligtvis en mer begränsande faktor. Och tar vi bara koldioxid så genererar den naturligtvis mer koncentration av koldioxid i atmosfären som ger dels klimatpåverkan men också en försurning av haven som är en påtaglig effekt av just koldioxid. Och ni vet ju hur det har sett ut i 400 000 år tillbaka i tiden mellan istid och icke-istid vad gäller koldioxidkoncentration. Aldrig över 280 ppm och nu 2000 är bra mycket högre idag. Och vanligt business as usual scenario ser ut så här. Och man behöver inte vara Einstein för att förstå att det här är någonting som kommer påverka systemet. Speciellt när alla som läser på Chalmers på fysik får lära sig enkel räkning att har vi inte någon atmosfär här och tittar på strålningsbalans så blir det minus 19 grader som global medeltemperatur. En isplanet som inte går att bo på. Men har vi en koldioxid och vattenånga i atmosfären som hindrar värmestrålen att läcka ut så blir det en stabilt klimat på 14 grader istället som vi bor i. Så växthuseffekten existerar, men ökad mängd koldioxid innebär bara en förstärkning av växthuseffekten. Så det är inga speciellt avancerade grejer egentligen. De grundläggande fakta av att det blir en förstärkt energi i klimatsystemet. Sen är det frågan om vad andra ordningseffekter blir när det blir uppvärmning och så vidare. Men vad forskarna säger är att de här utsläppen då som vi har per capita av koldioxid där USA leder, det är den här bilden, måste ner i världen till Indiens nivå till 2050. Det är en enorm utmaning på energisystemet för att klara växthuseffektens 2-gradersmål. Senaste istiden var den globala temperaturen 5 grader lägre. Och vi pratar om 2-gradersmål då som är en riskfaktor. Så man tycker 2 grader ska ha ingen roll fram eller tillbaka. Men vi pratar om global medeltemperatur. När vi pratar om de här 2 graderna. Och den tredje faktorn, det är ytknapphet. Det finns en begränsad yta att odla på, att göra energi från att material och bevara natur naturligtvis. Och den där ytan kommer nu i konkurrens runt. Och det har vi redan sett. Vilket innebär att matpriserna skjuter i höjden med rekordpriser år från år de senaste åren här nu. Och det får ju effekt naturligtvis på om mat utgifterna är en väldigt stor del av hushållsbudgeten. Men alla de här faktorerna tillsammans
ger en bild av vilken utmaning står världen inför och vilket håll den på väg. Och då kan man förfasas över detta och man kan blunda för det. Eller också kan man vara proaktiv. På det viset att förstå att det är väldigt få saker som berättar för en hur marknaden kommer att utvecklas i framtiden. Men det är någonting som tydligt visar på hur marknaden kommer att utvecklas, så är det precis det här. Det är precis så att världen kommer kräva genom lagstiftning, konkurrens, kundkrav och annat en ökad resurseffektivitet. En ordentligt ökad resurseffektivitet. Och de som förstår det före alla andra och kan planera för det ligger i framkant. Och de som blundar och tror att det här är bara en sån här grej som tillfälliga idéer om att nu ska det hända det ena eller det andra, eller klimatskatter eller oljepriser eller elpriser eller det kan vara, kommer att ha det tuffare och tuffare framöver. Det går en tid, men här har man en förmåga att förbereda sig på framtidens marknad och skapa nya allianser, nya system för att ta sig an detta. Den stora utmaningen är ju energianvändningen. Och i världen är det kol, olja, naturgas till 80% av energitillförseln. Helt annat än i Sverige då. Det är detta vi ska hantera. Och sättet att hantera det är ju att få ner utsläppen av koldioxid. Kanske delvis genom koldioxidinfångning. Där man kan fortsätta några kol en tid. Men som ni vet gick vi inte från stenåldern för de bristen på sten. Och det är precis på samma sätt troligtvis med kol. För kol är ganska så intensivt sätt att jobba med energi. Jämfört med många andra mer intelligenta, smarta system. Att omvandla energi. Men det kan vara viktigt under en övergångsperiod. Sen handlar det om att tillgodose världens behov av energi. Och där kan man då variera det behovet genom ökad energieffektivitet ordentligt. Och här den stora lösningen finns. Och det man inte klarar med energieffektivitet och energianvändningsåtgärder och koldioxidinfångning, det måste tillföras något koldioxidneutralt. Något som inte släpper ut koldioxid. Det är utmaningen över klimat och energi. Och då är det viktigt att veta några saker. Räcker det förnybara energi till exempel? Och då är det så att det kommer in 10 000 gånger mer energi från solen än vad vi använder i globala energisystemet. Det innebär att varje timma kommer in lika mycket energi till jorden som vi använder globalt över ett helt år i det totala energisystemet. Så att det finns ingen brist på solenergi. Och tar vi den här enkla tekniken som fanns på den flygplansvingen, kiselsolceller med 10% verkningsgrad och överför det till vilken yta skulle krävas att försörja hela världen med förnybar energi från solceller, så motsvaras det av de här rektanglarna som finns här. Och det är ju en teknik som inte vill konkurrera med mat, för den kan läggas i öknar eller på hustak. Det är ju en teknik som inte omvandlar resurser eller genererar avfall, för att de finns för 30 år, och kisel är dessutom det vanligaste grundämnet i jordskorpan. Så att det finns ju många fördelar med sådana system. Det som är problemet med det systemet, det är att det kostar för mycket. Det är för dyrt i förhållande till andra system. Men kostnaden minskar kraftigt och tillverkningen ökar kraftigt i världen idag. Och det finns stora förhoppningar på den tekniken. Tittar man på hur kostnaden minskar när tillverkningen ökar, så minskar kostnaden för solceller mycket snabbare än för vindkraft och kolkraft. Och en anledning till det är just komplexiteten. Ett kolkraftverk måste du bryta kol, transportera kol, bränna kol med ångturbin och generator, ta hand om resterna. En vindkraftverk behöver inte resursflödet, men du måste ändå underhålla vindkraftverket och generator, och det kostar pengar. Men en solcell, där kan du tillverka solceller var som helst, i vilken fabrik som helst, och då tillverkar du ett kraftverk. Och sen ligger det passet där man behöver tvätta det emellanåt. Det är en väldigt stor skillnad på vilka möjligheter det finns att minska kostnaden över tid. Så det gäller bara att den här tekniken verkligen får fart och kommer igång. Det finns alltså möjligheter. Men för att få en fart på detta så krävs nischmarknader. Marknaden är beredd att betala lite mer för solcellerna. Och det här huset står på Times Square i Manhattan. Och
Ja, fasadmaterialet här är solceller. Det är, fungerar som glas, man kan se igenom det. Och det kostar ungefär detsamma, lite mer. Men det kan man ju betala genom att det är ett stabilare energi. System i det här huset i förhållande till andra hus där det ofta blir strömavbrott i Manhattan, så har de ett eget system. Och det finns en betalningsvilja för det. En annan nischmarknad är kyltransport genom Sahara. Nu, vad som har hänt i Japan är att det finns en enorm efterfrågan på robusta system. Man har enormt inriktat på lean, alltså effektivitet i Japan som ni vet. Nästan som att alla lager på vägen och allting. Men så händer katastrofen och känner man, vänta nu, det är så enormt sårbart det här systemet som vi har. Vi måste bygga mer robusthet i systemet. Och därför har efterfrågan ökat på system motsvarande att man installerar solceller på taket på ett hus, köper två elbilar. Elbilarna lagrar energi från solcellerna och försörjer huset och bilarna med energi. Och man kan frikoppla sig med elnätet. Och det är batteritillverkare som tagit initiativ till detta tillsammans med en hustillverkare och som har kopplat in en bilföretag. Och så säljer man det som ett paket. Och man når ungefär 1,6 miljoner kronor för det paketet. Och efterfrågan är stor. Det här är inte det mest optimala systemet. Men ganska snabbt kan marknaden svänga över till någonting sånt här. Att betalningsviljan ökar för robusta system. Man ser ett värde i det systemet. Och då kommer den här marknaden ganska snabbt. Och vad som är intressant då, det är att här är ett batteriföretag som tar ledning. Jag var med i en delegation med regeringen till Japan för några år sedan och tittade på vilka driver det här med smarta nät i Japan. Ja, det är ju inte energiföretagen, utan det var motsvarande svenska Telia, NTT, som driver den här utvecklingen. Så att nya allianser kommer att skapas för att ta sig an de här komplexa utmaningarna. Och det man kan vara helt säker på, det är att enskilda aktörer kommer inte klara det själva. Utan man måste bygga allianser. Och ganska kanske oväntade allianser för att ta sig an de här utmaningarna. Och hittar man spännande allianser, gränsytan däremellan, kan väldigt mycket spännande nytt hända. Och då kan det vara bra att ha den här traktorn som utgångspunkt för att tänka på detta. Den stora möjligheten ligger i ökad effektivitet. Och det är där allt hopp finns, enligt alla studier som görs. Här var en svensk studie där man tittade på energianvändning 75 och så vad ska man kunna nå 2000 om man införde där det var ekonomiskt rimligt bästa tillgänglig teknik. Vad skulle man kunna nå även om BNP, bostadsytor och allting ökar så som det har gjort. Då skulle man kunna hamna här och i bostäder potentialen som är väldigt stor. Och vad hamnar vi då år 2000? Vi hämtar inte hem de här potentialerna. Och en anledning till det är att energieffektivitet är ju en del av en vara, inte minst för ett hus. Där man kanske i första hand tittar på hur köket ser ut och utsikten ser ut och likadant är mycket annat. Så vem tar ansvaret för att ta hem potentialen när det gäller energieffektivitet? Det här som World Energy Outlook från International Energy Agency tittar på. Att klara klimatkraven så är det energieffektivitet som är lösningen. Och det visar alla studier. Men vem tar hem den här? Vem hittar de lösningarna? Tittar vi tillbaka så gjorde vi en studie och tittade på svenska bostäder. Där de nybyggda, eller alla byggnader, minskade energianvändning, energi per kvadratmeter fram till 85 och sen planade ut. Och de nybyggda var på en period inte ens bättre än det som redan var byggt. Samtidigt som hans exempel på grejer som var riktigt, riktigt energieffektiva sedan lång tid tillbaka är gapet här emellan ungefär detsamma över tiden. Vad är det som gör att man inte hämtar hem de här potentialerna? Och det kan man ju se då att branschen, inom branschen så skyller man många gånger på varandra. Kunderna efterfrågar inte, beställarna inte, kunniga nog, branschen inte har sina traditionella system och så vidare. Och ni vet den här SOU-rapporten som normalt brukar ha en väldigt, väldigt tråkig titel. Den som gäller byggbranschen, vad heter den? Skärpning, gubbar. Det finns exempel, och det intressanta med passivhusen är att man lyckas då investera sig igenom barriären. Om man verkligen tar i med energieffektiviseringsåtgärder, då kan man ta bort ett system, nämligen ett centralt uppvärmningssystem. Men om man inte tar ut svängen ordentligt, då måste man fortfarande investera i det centrala uppvärmningssystemet. Och det
Det innebar då att man lyckades bryta igenom den här tekniken. Så finns det andra sex. Och i Tyskland och Schweiz och Österrike så ökar ju passivhusen väldigt kraftigt. På samma sätt är det med bilar i Sverige. Det är motorstyrkan som ökar, topphastigheten ökar, vikten ökar. Bränsleförbrukningen minskar lite grann. Vi har den törstigaste flottan i Europa. Ordentligt mycket törstigare än andra länder. Och detta är alltså bilar som redan är byggda för att egentligen dra elefanter upp till Kilimanjaro. De här bilarna som vi kör runt med på våra asfalterade vägar. Så fortsätter den här trenden. Det är bara 35% av teknikutvecklingen som går till minskad bensinförbrukning. Resten för att kompensera för prestanda. Så att här behövs en trendskift. Och det finns möjligheter. Det här är studenter som har gjort en bil. Som går på en, det är tävling, man kör på en liter bensin. Se hur långt man kan komma. Hur långt tror du man kommer? Ta in ordentligt snabbt. Och ser du? 10 mil. 100 kilometer. 490 mil kommer de på den. Och de kör aldrig under 30 km i timmen. Det finns alltså en ordentlig potential för ökad energieffektivitet. Nästan vilket system man än tittar på. Och sen kommer den sista frågan. Ja, vilken konsumtion har vi? Hur kopplar vår konsumtion till det? Vi kan välja att konsumera olika saker med våra pengar. Och då har vi den här kurvan med 10% ökning eller 9% ökning med ökaden med 10% ökad inkomst. Men det intressanta här, det är ju faktiskt att tar man en grupp människor som drar minst energi med den grupp människor som drar mest energi, sina hushåll, 10% av de hushåll som drar minst energi jämfört med 10% hushåll som drar mest energi, så är skillnaden 350%. Alltså 3,5 gånger. Förbättra en teknik 350%, det är inte så lätt. Det är en enorm skillnad. Frågan är då, är de där mycket mindre lyckliga som bor där än de som bor där? Hur ser det ut egentligen? Hur kopplar detta till välbefinnande? Det finns ju två strategier kan man säga. En är technical fix. Tekniken kommer lösa detta. Vi kan luta oss tillbaka. Den andra är nej, luta detta tillbaka. Vi måste minsann. Och så kommer uppoffringspaketet. Det kan hända att det finns en tredje strategi. Om man verkligen sätter välbefinnande i fokus så skulle det kanske kunna vara så att det kunna vara en drivkraft för den omställning som är nödvändig. Det börjar komma litteratur efter litteratur nu runt vad är det som beskriver ett gott liv? Och det kommer från olika perspektiv, på psykologiska perspektiv och andra perspektiv. Jag rekommenderar inte minst den här boken som skrivs av en professor i London School of Economics, Richard Layard, Happiness. Och genom den statistiken väldigt väl och se hur den kopplas till ekonomisk styrning. Där det visar sig att vi har ökat inkomsterna med faktor 2 samt som välbefinnandet inte ökar i våra rika länder. Och vad kommer det sig? Styr vi då verkligen rätt? Och vad är ett gott liv? Och det där börjar nu komma, ursäkta mig, här är en engelsk tabell. Men det här är en studie på Texas-kvinnor, 1000 yrkesarbetare om Texas-kvinnor. Vad är det för aktiviteter? Hur kan du notera det? Och hur mycket lycka upplever du när du gör en aktivitet med att notera det? Och så visar det sig då att om man jämför med hur mycket energi som krävs från olika aktiviteter, extern energi. Det man hatar, det är att pendla till jobbet. Och det är ett speciellt energisnål. Och så finns det en medel. Och så det man verkligen älskar att ägna sig åt. Umgås på olika sätt. Det drar väldigt lite energi. Så det finns ju ett hopp i det. Att man verkligen fokuserar på de grejerna vi älskar. För att kunna göra de här grejerna vi verkligen älskar så behövs det mer tid. Den här fanns på faktiskt sån här billboards i USA 37. World's shortest working hour. There is no way like the American way. Men målet var minskad arbetstid. För att få tid till att titta där och umgås. Det var helt sen ändrades det kurs i USA, Sverige och Japan. Och sen, det där man hatar då, pendling. Det ökar och ökar och ökar. Och det är bilar. Och så tittar man på, vad är det för information vi får innan vi köper en bil?
Och jag tittar på det. Det finns inte en enda annons som visar på hur det ser ut. Alla annonser pekar på att man är ensam på vägen. Och så hamnar man där. Och det ska veta den informationsflödet genom reklam. Det motsvarar ungefär den informationsflödet som går genom hela skolväsendet. Och vad är det som står emot den bilden? Vad är det för bilder av framtiden som står emot de bilderna på via reklam? Som pushar på egentligen det. Kanske inte självklart det som vi verkligen älskar. Så det är väldigt viktigt när man tittar på energieffektivitet att man verkligen också tar in välbefinnande som drivkraft. Och jag tycker det här gårdsexemplet som är lite uttjatat nu. Men som jag tycker är ändå så jävla bra exempel. När man bjuder in de boende i ombyggnadsprocessen. Så även om man gjort energieffektivitet. Med ökad energieffektivitet med 40%. Så intressant är ju att man bjöd in dem och frågar dem. Vill ha tvättstugan i markplan så man ser barnen. Och vill ha ett växthus. Och det där växthuset, inte bara att man fick ju en yta att odla på om man ville. Och var man väl där så kunde man ju bara prata med grannen om man ville. Det uppstod alltså spontana samtal. Vilket nästan aldrig händer i ett flerbostadshus i Sverige. Det var innovation för spontana samtal. Annars är det ju så att är det någon i trapphuset så undviker man ju trapphuset så länge någon är där. För att slippa spontana samtal. Men här var det ju möjligt. Man byggde ju för det. Och det innebär att man lär känna varandra om man har gårdsfester och bygger upp trygghet i systemet. Den typen av innovationer. Och det här var ju inte lönsamt för fastighetsbyggaren. Och det var inte lönsamt. Vems budget går detta på? Vi har inte förmåga att ta hem de här välbefinnande lösningarna. Det absolut viktigaste när det gäller rehabilitering från stress och sånt. Det visar sig vara odling till exempel. Det är väldigt bra miljö ur hälsosynpunkt. Så det är lätt att man fokuserar för snävt. För tekniskt. För det här är kortböcker 54. Jag har nog sett några av er också. 54 år 2000. Grejerna som fanns då var ju inte alls så miljömärkta som är år 2000 som ni vet. Och installationerna var ju inte alls så energieffektiva. Som de är nu med viktorgsugnar och allting. Så vi har ju egentligen lyckats att titta på det rent tekniskt. Men sen kan man fråga, vad har vi grejerna till? Hur kopplar det till välbefinnande och det goda livet? Hur ser det ut på middagsbordet 54 respektive år 2000? Det här välbefinnandet har ju många dimensioner. En del är ju väldigt drivande och lustfyllt. En annan del är mycket trögare och långsammare. Dalai Lamas lycka. Ja, du blir lycklig. Om du ökar din medmänsklighet, compassion, medkännande med andra människor, då blir du riktigt lycklig. Den är ju väldigt, jag menar, på ett helt annat sätt än den här drivande, lustfyllda. Hur kan man se på förhållandet däremellan? Brennan Wright som lärde sig flyga när de skilde på två principer. Det går inte att blanda ihop de som man gjorde från början. Man flaxade mer och mer med vingarna, man drev mer och mer och trodde man skulle flyga bättre. Nej, det är en helt annan princip att ha plan flygande. Vingprofilen som bär planet. Det är någonting annat än det som driver planet. Man måste skilja på dem, då flyger planet. De är lika viktiga. Och så kanske är med välbefinnande också. Alltså de mest drivande, innovativa miljöerna på Chalmers, det är ju där det är den största tryggheten, tilliten. Där det är okej att göra fel. Helt okej att göra fel. Ja, men då vågar man. Och så kanske det är ett samhälle också. Det är ett samhälle som har ett tryggt system när det gäller pension, åldringsvård, barnomsorg och så. Där fungerar näringslivet. Men inte annars. Och frågan är då, kan man använda samma princip, det drivandets princip, på det som bär? Och där tror jag man måste ställa sig frågan när det gäller välbefinnande. Och det sättet vi räknar på samhället idag. Den här mannen, han utvecklade Bogotá i Colombia med en princip, rättvisa. Man ska ha tillgång till marken. Även om man är fattig. Man ska inte riskera sitt liv i trafikmiljö. Det innebar fantastiskt mycket spännande saker. Det innebar till exempel att man satsade på busslinjer och cykelbanor. Och trängde undan bilarna lite grann. Och det innebar att man inte satsade på highways och investerade fruktansvärt mycket pengar i. Till att man kunde spara de pengarna till hälsovård och annat. Det innebar att de fattiga hade med värdighet möjlighet att röra sig i staden och vistas på torg och platser. Det blev en levande stad. Det innebar också att de rika inte flyttade ut i en suburb med stängsel runt sig och pendlade inte i staden. Utan de bodde ju kvar för att det var ju inte så bekvämt att pendla med bil fram och tillbaka. Och det innebar att staden fortfarande lever.
Det här var naturligtvis en kamp, men principen, drivkraften var rättvisa. Och vad som hände runt det, och han nämnde aldrig när han fick Göteborgs miljöpris ordet miljö. Och ändå fick det naturligtvis jättestora konsekvenser för miljön. Men drivkraften var välbefinnande. Att människor skulle må bra i staden. Vi har en jättesats nu på Urban Future i Göteborg. Där universiteten samverkar med näringsliv och stad och region. För att bygga det mest spännande som finns inom hållbar stadsutveckling. Ur sociala perspektiv, ekologiska perspektiv. Och det här tycker jag ni ska intressera er för det kommer hända väldigt mycket spännande grejer här. Inte minst koppling till välbefinnande. För jag tror, precis som jag sa inledningsvis, om vi ska lyckas med detta måste vi jobba ihop. Och om vi ska jobba ihop, och detta gäller organisationer och mellanorganisationer, så måste vi lyssna på varandra för att vilja förstå varandra. För om vi vill förstå varandra så bygger vi tillit. Och då vill vi samarbeta. Och det ger att göra att man ökar delaktigheten naturligtvis. Och så kreativiteten ökar i den här miljön. Det innebär också att man vill, man är inspirerad till ytterligare samarbete. Det som det finns en risk för och som det finns en ängslan i den här staden nu, inte minst för allt som händer, det är att man blir rädd, va? Rädd för att samarbeta. Man vill inte lyssna på varandra. Man missförstår varandra. Tilliten minskar. Det blir en separation. Det innebär då att man gör samma saker på olika ställen. Det blir redundans. Det kostar naturligtvis mer pengar om man gör samma sak på olika ställen. Mindre resurser blir intern konkurrens. Och den interna konkurrensen skapar alltid rädsla. Och rädslan innebär att man inte vill samarbeta. Och vi måste gå ifrån det här systemet. Vi har alla möjligheter och vi har en lång tradition av att göra precis det här i staden. Och vad det handlar om nu är att inte låta det som händer förstöra det här fina som vi har. Utan vilja fortsätta den här vägen. Det tror jag är något av det absolut viktigaste. För att om vi ska förändra världen så är det precis här vi måste göra det. I Göteborg. Inte någon annanstans. Jag såg att i Vancouver och tittade nu vad de gör. Och de vill ju säga att de är bäst i världen. Men de tittar ju på Göteborg. Det bästa vi kan göra för världen är att göra något jävligt bra här. För att det handlar om att få saker och ting att hända. Det räcker att några gör det. Och att några ser att det händer. Sen kommer resten bara undra vad var det som hände. Man behöver inte bry sig om alla som säger nej. Det går inte. Man behöver inte göra det. Bara man har modet att våga göra detta. Och före. Och frågan är, ska man då gå först? Det finns en risk med det. Det är den andra musen som får rosten. Ska man verkligen gå först? Och jag tror att det är precis här vi ska gå först, för världen förväntar sig det. Vilket annat, vi har nästan ingen korruption i det här landet. Vi har marknadsförd oss sedan 72 år i ordnade den första världskonferensen om miljö och utveckling. Och sen dess i världen på det här området. Det är klart att tusen ska gå först. Och Göteborg före alla andra. Men då måste vara lite modigare och lite smartare. Och det tror jag vi kan vara. Tack! Självskattningar eller att mäta och så, men det går faktiskt att mäta att välbefinnande leder till klimatnytta i vissa fall. Varför är det? Till exempel. Ja, men om man kan minska köer, till exempel sitta i bilkö och åka istället bekvämt på en spårbunden förbindelse, så ökar både välbefinnande klimatet. Det är en sån åtgärd. Så är det. Nu vet jag, och säkert flera av er också, att det kommer en väldigt spännande rapport som du är medförfattare till som går att ladda hem. Och den heter Klimatomställningen och det goda livet. Klimatomställning och det goda livet. Naturvårdsverkets hemsida. Otroligt spännande läsning. Jag kan släppa en liten länkare och säga att till exempel att arbetstidsförkortning spelar också roll för klimatomställningen. Ja, men så är det ju naturligtvis, för att då har man ju mindre pengar att spendera på sånt som drar. Grejen är ju den att det handlar om vad man spenderar sina pengar på också.
träffar även miljömänniskor som säger att ja, men jag återvinner det och det och det. Tittar man på det ordentligt så visar det sig att de sparar in de här pengarna, men sen satsar man det på en långdistansresa till Thailand eller till någon annan exotisk miljö och tittar på en regnskog. Så att, visst betyder någonting. Om man kan använda den tiden på ett sätt som ökar välbefinnandet så är det både högre välbefinnande men sen får det också andra konsekvenser naturligtvis. Det blir ju mindre pengar för att finansiera ett välfärdssystem. Det blir mindre skatteintäkter. Så att det blir ju andra konsekvenser av det. Så att det som man måste tänka. Men jag kan inte nog varmt rekommendera att läsa den här rapporten. Och det gäller alla branscher. För det ger oss helt andra glasögon när det gäller att diskutera. Tiden går, men jag hoppas att vi får tillfälle att utveckla detta i vår panellistor. Och verkar fram så det handlar om affärsresultat och hållbar utveckling. Vi ska gå någonting med dig också innan vi går. Och det är ett bokpaket utan omslagsplattor, för det är helt onödigt som ni vet. Men en facket snöre där får vi i alla fall av. Det är en bok i huvudsak om allmännyttans hus i Göteborg. Den allra finaste. Och en checkklokbok som är en kokbok som Göteborg ska ha. Tusen tack för att du kom. Tack så mycket.